Att vara en aktiv lyssnare är en väldigt viktig förmåga för oss som är ledare till exempel och även för oss alla. Varför det är så viktigt att kunna lyssna aktivt och hur vi gör det kommer vi att prata om i det här avsnittet om aktivt lyssnande. Många gånger kanske vi tycker att vi lyssnar fast vi egentligen inte riktigt gör det. Eller vi lyssnar på lite olika sätt, på lite olika nivåer. Ehm, lyssnandet kan kategoriseras in i till exempel fyra nivåer. Där den lägsta nivån, nivå noll, är att vi faktiskt inte lyssnar. Vi kan se ut som vi lyssnar vi vi tittar på personen som pratar men vi hör inte vad som sägs. Det är en väldigt låg nivå av lyssnande. Nivå ett som kallas för inre lyssnande tror jag är väldigt vanligt. Och det innebär att jag lyssnar på vad du säger men samtidigt som du pratar så har jag en inre dialog. Det vill säga jag refererar hela tiden vad du säger till mina egna erfarenheter eller vad jag tycker och tänker om det du säger. Och så väntar jag egentligen mest på att du ska sluta prata så att jag får chansen att komma in med mina synpunkter på det du har sagt. Och då är vi ju inte riktigt i ett aktivt lyssnande på motparten. Då är jag ju fortfarande väldigt uppe i mitt eget utkikston. Eh, där jag sitter och tittar på eh, den här situationen och det du berättar utifrån mitt perspektiv. Inte utifrån ditt perspektiv. Nästa nivå eh, som heter eh, Aktivt lyssnande eller fokuserat lyssnande. Då är jag i ditt torn. Jag har klättrat ner lite ifrån mitt eget utkikstorn och min syn på terrängen och klättrat upp i ditt och är faktiskt där och tittar på utsikten från ditt håll. Jag lyssnar intresserat och tar in vad du säger och jag kanske ställer en del frågor för att få veta mer. Jag är alltså inte upptagen med mitt eget utan jag är hos dig. Och den fjärde nivån som kallas för globalt lyssnande. Då är jag helt inne i vad du berättar men också vad jag uppfattar i det du berättar. Globalt lyssnande <coughs> handlar om att höra lite mer än vad som kanske sägs med bara ord. Jag lyssnar närvarande och kan använda min känsla och intuition för att kanske snappa upp kroppsspråk, tonläge och känsla i det du berättar. Och Det kan också vara lite så att jag ibland hör en djupare underliggande mening i det du säger. Eh, till exempel att när du berättar om de här sakerna så får jag känslan av att det också finns en längtan efter. Till exempel. Eller du säger att allting är bra men det känns som att du är bekymrad över något. Då har jag lyssnat lite djupare på dig än bara det du faktiskt säger i ord. Men att vara på nivå två, det vill säga att vara en fokuserad lyssnare, med det kommer vi väldigt långt. Och då kan vi fundera lite på varför ska vi hålla på med aktivt lyssnande? Och till exempel som ledare, på vilka, på vilka sätt kan det vara förmånligt att har ett aktivt lyssnande i ledarskapet. Eh, Dalai Lama sa When you talk, you already say what you already know. When you listen, you might learn something new. Och i det ligger det ju otroligt mycket. När jag är en aktiv lyssnare så är det ju så att jag bygger relation med dig. Det skapar tillit att lyssna på varandra. När jag lyssnar på mina medarbetare och människor omkring mig så samlar jag ju också information. Jag får ju information om vad som rör sig, vilka problem och utmaningar som finns, vilka möjligheter som finns. Jag tar del av andra människors kunskaper, idéer, tankar som gör att till exempel jag som ledare också får ett mycket bättre beslutsunderlag. Jag är bara en person. Jag har bara en väldigt begränsad bild av eh, terrängen. Men genom att lyssna så får jag många olika bilder av terrängen och mycket mycket, mycket vidare perspektiv. När jag lyssnar så eh, förebygger vi ju väldigt mycket missförstånd och konflikter. Och vi blir ofta generellt mycket bättre på att lösa problem. Därför fler vinklar ger fler perspektiv och fler möjligheter att komma vidare med problem. När jag är noga med att lyssna på mina medarbetare så kan jag också mycket lättare anpassa mitt ledarskap. Därför att jag lär ju känna mina medmänniskor och mina medarbetare när jag lyssnar på dem. Och det gör ju också att jag förstår vad behöver just du för att fungera som bäst. Vem är du och hur tänker du? Och det gör också att jag kan gå in och vara den bästa ledaren för dig väldigt mycket lättare än om jag inte gör det. Hur blir man då en aktiv lyssnare, en god lyssnare? Ja, det handlar inte bara om att vara tyst. Det finns faktiskt lite fler aspekter av det. Jag brukar dela upp det i tre delar. Det ena är fokus, det andra är sammanfattningar och det tredje är bekräftande. Om vi börjar med fokus, precis som jag sa så handlar Aktivt Lyssnande om att verkligen släppa den egna agendan, klättra ner från sitt torn och sina tankar en liten stund och vara hos motparten och vara helt fokuserad på vad det är motparten tänker här. Att också kunna ibland vara tyst tillsammans. När motparten tystnar så behöver inte du gå in och fylla den tystnaden med frågor eller synpunkter. Utan du kan låta din motpart få processa vidare för att vänta in vad det nu är som kan tänkas komma fram sen. Så fokus och medvetenhet om motparten. Det är det första. Det andra är just den här lilla kommunikation, det här lilla kommunikationsverktyget som jag kallar kommunikationskvittot. Att faktiskt då och då under lyssnandet lite kort summera vad du har hört. Okej, om jag hör dig rätt så är det det här du säger nu. Eller jag har förstått att du känner dig så här. Sammanfatta kort vad du hör att personen säger. Det känns otroligt bekräftande. Du får reda på om du har förstått det rätt eller inte. Och det uppmuntrar ofta personen, din motpart, att fortsätta berätta, fortsätta reflektera djupare. Och det tredje är bekräftandet. Och bekräfta, eh, då menar jag lite mer det som är ordlöst. Alltså genom att du har en, en tydlig ögonkontakt, att du nickar och mmmar och har ett kroppsspråk som visar att jag är intresserad av dig. Jag är här och jag vill lyssna på vad du säger. Det kan också hjälpa till för personen att känna sig väldigt lyssnad på. Så de där små bekräftande signalerna från dig som är olösa är minst lika viktiga för lyssnandet.